Och sen sa jag det, sen finns det en massa företag också. Och så finns det företag som säljer mat. Och så känner ni till något sånt företag? Mm, då var ju någon där. Så, ja, ICA. Ja, det stämmer. Och då kom så här, 22 händer till upp i luften. Och sen gick vi igenom och betade av alla livsmedelsbutiker i Uppsala. Vi fick en rejäl inventering. Coop Forum och ICA Maxi, eller ICA Maxi i Stenhagen. Och i Luthagen fanns det också. Vi höll på länge där. De fattade. Och sen så gick vi vidare och jag aktade mig noga för att liksom öppna den dörren mer. Men vi gick igenom och utifrån vad de själva hade varit med i, om någon kanske hade rest. Ja, men då är det ju faktiskt ett företag där också som säljer de här flygresorna och ser till att det finns. Så att vi pratade igenom att det finns en massa företag som de har varit i kontakt med. Restauranger, då börjar det liksom Max, McDonalds. Det tar mycket längre tid att prata för 7-åringar än för vuxna människor. Och sen fanns det ju en massa andra grejer som vi pratade om, att det finns en del saker som vi väljer att göra gemensamt i samhället. Och vi funderade, ambulans och brandkår och polis, det är ju de där yrkena som många drömmer om i den åldern, så de låg nära till hans, de känner man ju till. Och det, ja, det fanns nog en uppfattning om att det där var gemensamt också. Och så pratade vi vidare och de här bussarna som körde där utanför som en del åkte med till skolan och vägarna, det var också sånt vi hade bestämt oss för gemensamt. Då blev jag ägd, som det heter på ungdomsspråk. Då var det en 7-åring längst fram. Menar du infrastruktur? Ja, det gör jag. Nu ska tant fortsätta prata barnspråk här ett tag till. Som vi också ser i vårt land. Och där ankommer det på de som är eliter i samhället, som uppbär institutionerna, att visa att de förtjänar det förtroendet. Och här finns det, tror jag, hemläxor för ganska många att göra. Jag vet inte om ni såg den här uppmärksammade dokumentären Tvärvändningen som kom nu, som handlade om den här liksom enorma svängningen och kantringen, höll jag på att säga, i migrationspolitiken. Där fanns det ju en symbios, ska jag säga, mellan politiken och medierna som inte blev så bra. Och det viktiga med det nu, det är ju att lära sig någonting av det och tänka att så där, den situationen ska vi inte hamna i igen. Vi ska inte, politikerna kan inte sätta sig i en situation där de bara kastar sig mellan ytterlighetspositioner, och medierna kan inte heller vara med på det spåret. Jag var igår på kvalitetsmässan i Göteborg och då hade vi ett seminarium som handlade om demokrati. Och det är ju så här stora ord, det är ju så typiskt, man pratar med 7-åringar och säger så här fungerar demokratin i Sverige. Vi hade ju Anne Applebaum som så skrev här förleden att vi var 3 val ifrån undergången för den liberala världsordningen så som vi känner den. Och det var då Storbritannien och det var USA och det var Frankrike. Nu blev det ju inte som man befarade i Frankrike. Det vill säga, det kom en politiker som inte hade ett budskap om att en mer lättsmält version, utan det var en ganska hårdfört liberalt reformpaket. Nu får vi se liksom vart det tar vägen och vad han ska leverera på detta också. Men det är uppenbart att den här diskussionen om vad en demokrati är, den är väldigt, den står och väger lite nu, känner jag. Och då är vi i ett läge där vi som bär olika institutioner behöver visa att vi kan göra de uppgifterna väl. Jag minns när, nu ska vi se, ja, jag ska sluta. En av de saker som jag tror vi inom medierna får göra, och som kanske också där ni kanske kan hjälpa till och se lite grann där, för att ni träffar ju i er utövning de direkta frågorna som finns. De frågorna kan man också se på Google. Man kan se vad folk googlar på. Och så kan man jämföra hur stor skillnad det är mellan människors sätt att ställa frågor och på det sätt som det sen presenteras när vi kanske gör det i medierna. Och finns det för stor differens mellan hur man ställer frågorna där, då tror jag att det synliggör att det finns ett glapp i hur man betraktar verkligheten. Så det tror jag är en hemläxa som vi i den arenan som jag finns på behöver göra. Och en av de saker som kanske brast, det var också att ha tillräckligt mycket kännedom om vad som hände i verkligheten. Och den befinner ju ni er. Ni ser ju den hela tiden.
Så jag ser att hemläxan nu framöver, det är att ha kontakt, se till att det kommer information, att er uppgift är att se till att de som skriver om de saker som berör er också har tillgång till relevant och riktig information. Då sätter jag punkt här. Alltså tog vi just det här.